Där seglar tre skutor på vågen med sandlull kitteln full. Skutor jävla dåliga strumpor, jag har ingen fäste. Ja, skiten. Det är en brigg. Tredje rasiga segel. Sandlull. Kistan har tränne figurer. Kistan har tränne figurer. Den första är vår tro, den andra är vårt hopp. Den tredje Vad blir en hockeymatch hemma? Du din jävla Brynäs, nu ska jag få höra på hockey. Det var ishockeymatch mellan Modo och Björklöven. Och det var mycket folk och så var det Björklövens supportrar där. Och så åkte jag ju ihop med en Björklövens supporter. För han påstod ju att Björklöven var ju bättre än Modo i ishockey. Och så sa han att i Umeå där hade de bättre lasarett än vi. Och de hade bättre skolor än vad vi hade. Och han påstod att de till och med hade bättre brandkår än vi. Men då blev jag förbannad. Då drog jag med kärn ut. Jag hittade reda på ett brandskåp. Jag tryckte in glas och rökknappen. På 4 minuter då kommer brandkåren från stan. Då sa jag att han hörde så här. Här ser du Eviks brandkår, sa ju, men vad fan är Umeås någonstans? Come down, selector! Hey, hey, no, hey. Joy and I've seen a lot of pain, but I don't want to write a love song for the world. I just want to write a song about a boy and a girl. Junkies on the corner always calling my name, and the kids on the corner playing dance. When I saw you getting down, girl, I hope it was you. And when I look into the eyes, I know it was true. I said, Hey, hey, do, hey, hey, do. It seems like everywhere I go, I see you, but